gå över då. Ja, jag får hålla, kanske hålla lektionen blir det för mig. Ja, vi skrapan. Kommer vi in här? Det gör man. Ja, vad fan ska du in här för, tycker jag? Nej. Ja. Tror du kommer upp dit? Tror inte. Nej, det vill inte riktigt. Vi får väl se om det funkar. Tvättan gick, det var ju trist. Killas din magen? Ja, precis. Faktiskt inte. Vilken tur för dig. Har du sett Oskar? Och så nu bara släpper den, då dör jag. Det är ju rätt precis vad man ska säga i det här läget. Fan, det slår bak på. Wow. Det var läskigt. Nej, men högt. Ja, det är högt. Vi åker ner. Okej. Okay. Ja. Ta en annan gist, tycker jag. Här är vi i Västerås då. Spännande stad. Paradgatan. Vad heter sjön? Vet du det? Va? Sjön? Vet du vad den heter? Oj. Kanske nej. Mälaren. Kanske själva Mälaren där. Hur tryckte ner det? Jag är väl sådär också då. Vi kommer inte åka med någon utsiktshiss den här gången. Det är tråkigt. Fast den här skulle upp på tydligen. Varför det? Nej, men titta, jag har lite utsikt här. Isen trasig. Fin hall. Jag vet inte vad du tycker, men jag tycker att vi åker en gång till. Nu blir den igen. Hisskorgen är också fin. Man får mer utsikt med den här. Ja, järnvägsstationen där. Dit har jag också tänkt kolla. Det är mycket att kolla här omkring. Åh, jag är så nyfiken. Få se hur det ser saker och ting ur en hissälskares perspektiv. Ja, nu hade vi höjdpunkten färdig, säkert.
kliver mot honom. Den är på E. Så tar vi den här hissen också. Men nu har hon försvann. Förhoppningsvis sitter hon där nere och väntar. Den stannar på 19, jag vet inte varför. De andra två är på E. Ja, den dörrstängen ska... Var är du? Jag kommer den här då. Jag undrar varför du försvann.